Ja, på väg ut för efter en god lunch. Denna klotterindränkta gränd, eller vad man kallar det för. Så här, bara för att du har oändligt med minne i telefonen behöver du inte filma hela tiden. Det är mycket ändligt ska jag säga. Däremot inte batteriet. Du filmar ju som om du aldrig hade haft det. Och alltid filmade. Det är, gör dig lyckligt att filma. Det är ungefär som ditt musicerande kan man säga. Ja. Jag sparar inte på det. Nej, det blir bra det. Jag kan klippa lite grann i det materialet så. Lär dig slå. Thank you.